Hej och välkomna till ett spel till GTA 5 med min kompis. Och jag ska inte köra lite raids och sånt tror jag. Ja. Eller? Ja. Jag simmar igenom ett jobb. Spelar du in nu eller? Ja. Ja, bra nu fungerar jag. Ja, det var jag ändå. Jag gör in med dig. Ja, ja. Har du invitat med dig? Nej, alltså du... Eller vet du, jag bara går in annars då. Alltså du vet, du går in på kartan och sen på Friends och så skickar du på mig då. Och gör en lärde. Ja, jag gör in med dig. Så. Kan du kolla när jag kör så? Kommer du in efter? Ja. Ja. Laddar ett bra tag. Hur spelar du in det? Håller du i telefonen eller satte du den på någon stol så att den filmar rakt eller gör det? Ja, filmar. Ja, vad går det ut på? Destroy it. Så detta fattar jag inte riktigt. Den matchen. Det är blå, det är silver backcomputer. Jag tror att man ska ut och göra något med dem där. Destroy the enemy player. Vad menas med det? Alltså, orange tie team och purple team. Ett rosa och orange team, vad ska man göra det? Man kan vara ut på något sätt med det där. Vad menar du? Ja, men ska jag säga det så har jag inte någon aning om vad detta kan vara ut på. Det finns inte mer vad det är. Vad går detta rätta ut? Är det en bar i alla fall? Någon drink? Jag tappar att... Vad ska man... Ska man köra på bilen att den... Ja! Man kan inte riktigt... Nej, nu är det snart! Ja, man ska... Ja, man ska göra något med tempot här tror jag. Att det bor där man ska... Det är det någonting här? Berätta för oss. Ja, det där. Det är en mapp. Jag har dem. Aha. Vad är det så? Ja, jag vet inte vad man ska göra. Jag fattar inte. Alltså jag fattar inte någonting vad man ska göra. Ja, det är ju väldigt komplicerat. Vad ska man göra egentligen? Man ska ju, det står destroy the enemy players, men det händer ju ingenting. Jag ska bara förstöra. Ja. Man kan inte sätta framför dig. Vad är det för frågan om för spel? Som jag gör. Vad är det här för frågan? Tappan är så skådad. Hur man skjuter vet jag inte mer.
Tudman. Tiger. Där vi två. Det här var komplicerat. Ja, det fattar jag. Ja, vadå? Kom igen då. Jag kommer nog dörra. Hur gör man då? Jag tror man ska ta sån där... Det kommer fram här. Hur kom du ut? Så då? Hur kom du ens ut? Kom då. Så gör jag mig. Då klickar jag bara så här. Vart är man iväg? Vart är han? Vart är han? Där. Jag bara ser om jag kan trycka någon. Ska jag skjuta ut?